nu kör du lite GTA 5 här hos Israel. Borde jag säga någonting? Du borde filma det. Ja, borde jag säga någonting? De undrar säkert vem jag är. Jag kan berätta vem jag är så länge. Nej. Jo. Jag hatar när jag laddar. Alltså, jag laddar det. Därför är som en... Okej, jag kan berätta vem jag är. Ja. Vad gör du då? Jag? Ja, du. Ska inte du berätta? Alltså, jag vet inte. Det här är Oscar... Hyundai. Alltså, Trevor. Du... Okej, jag vet, det är jag och ska det där. Oh my god! Och jag går i samma klass som... Nu kan du samma. Kan du gå och öppna? Ja. Det här är sista gången. Jag tänker byta vapen. Hur vet du att Samuel kommer? Det är så... Ja, säg att du är tillbaka eller någonting. Jag är tillbaka och Samuel har också. Ja. Och Trevor tar mig nerverna allvarligt. Hur är han? Är han bra eller? Han är ganska rolig. Ja. Alltså, ni har nog säkert... Han är dålig på att tjumma. Okej. Tack för han, då är jag allt. Ja, den där då. Hej Samuel. Mm. Om du undrar vem jag är så... Ja, precis. Så går jag i samma klass som de här killarna och... Jag heter Oscar och... Ja, någonting sånt där. Ja, ordentligt. Vad sa du? Jävlar, fett svårt att filma. Ja, jag tror jag filmar ganska bra, jag vet inte. Det är kanske lite ljus med skit som... Så vet du det. Här är Samuel, vänta. Säg hej. Tjenare. Och vita tänder du har. Fett schysst. Va? Han har fett vita tänder. Kanske. Kolla. Alltså. Ja, det syns vitt. Han är lite grann kanske. Det är vitt. Men. Där väl. Den här videon är till ESM-klubben. Ja, precis. Vad du har. Oh my god. Jag är död. Ja, det, låt det ladda upp det där livet innan du visar ditt ansikte igen. Ja, jag har försökt. Jag vet vart kan hitta AK-47. Ja, alltså jag vet, alltså Fina har AK-47 fast... Jag kan fixa AK-47. Men alltså vart ligger det? Jag kan visa. Och kolla, de står bara där och skjuter. Chicken mans. Vet du hur man gör sådär i Israel? Typ bara in med RT. Va? Tryck in med RT och la typ någon pistol för att... Ja, jag vet. Alltså för att plocka upp? Eller nej, vadå? För typ, som terrorister gör. Jaha, just det, den där saken som som nuben gör. Mm. Alltså jag hatar man den där rösten, alltså han är så seg. Vad heter han, Samuel? Han är så seg. Döda han! Kommer Mohammed? Det var någon som ringde, Vad sa han? Are you dead yet? Eller vad? Jag hör inte. Dö! Oh my... Okej, ta en pistol istället. Ja, alltså när den kan skjuta. När den här kan skjuta lite längre. Så jag trycker in RT nu. Jaha, den där... Ja. Tryck in den och skjuter. Jag trycker in det. Du trycker... Ja, du trycker RT. Det funkar. Jaha. Get away. Varför du? Varför du bara fortsätter att filma? Jag tror jag måste skaffa AK-2. Alltså man behöver någon assault rifle eller någon MP5-vapen. Gör du någon gång? Han är inte död. Oh, det kan inte skjuta så långt. Alltså, det skjuter långt men inte så långt. Ja, du Trevor, du är galen. Trevor är galen. Du skjuter din egna bil, vad det är så smart. Kan man skjuta sin kompis som honom? Alltså, kan ni... Jaha, det går inte. Ingen noob där.
Alltså gör så att han pratar eller pratar han av sig själv? Han pratar. Ja, jag kunde väl tänka mig det. Precis som i GTA 4. Okej, hur mycket bättre är det här GTA 5 än GTA 4? Ganska mycket. Ganska mycket, ja. Samma du. Ganska mycket. Ganska, ja, jag håller med. Alltså noobs. Inte för ganska mycket. För jag fick så kort klart. Ja, precis. Vad menar du? Alltså men alltså vart? Alltså, nej, jag kan visa. Är det så här längre på? Nej. Alltså med kontrolleringen till den. Alltså när man styr gubben, är det samma sak när man styr i GTA 4? Är det samma kontrollering? Alltså när man springer till exempel. När man svänger. Alltså när man springer. En gång till. Om jag inte klarar den här gången, jag tänker skippa. Eller hur gör man? Va? Hur springer man på GTA 5? Det är A. Det är ju samma sak. Som på GTA 4. Ja. Ja. Hur gör man slow motion saken? De där L och L. Jaha. Jag visste inte att jag kunde göra det. Nu spring till vänster. Då kommer du hitta A-kort på. Där. Du vet det där. Höger. Vart? Vi kan ta med en del. Jag håller med. Oh, Jesus Christ. Kan du ta en motorcykel där, och köra av dem? Och just det. Och det där Kursmov hittar sin, vet du det. Där är A. Ja, just det. Ja, jag minns det. Ja. Och så finns det på ett tillställe där finns ammo. Ja. Schysst. Och så kommer en bil köra förbi. Jag bara, när jag spelade, var så här, jag satt och spelade så här, han gick ju ut ur den där dörren, då borde jag kunna gå in i den. Ja. Man kan, så här, för på de flesta spel kan man inte. Alltså som, visst är det här uppdraget när man springer också i det där huset? Alltså när man häller så här bensinvätska överallt. Är det annan? Alltså han inne. Är han inne? Va? Men då var inte du nyss inne? Vänta. Och va? Hur gick han in? Han var inte. Jag såg inte honom. Inte ens från början. Nej, sant. Va? Vill du ha mer ammo? Va? Kan man fixa det? Du springer där. Du, höger. Kan jag hoppa in i bilen och köra över dem? Ja, det skulle vara fett schysst om man fick göra det. Som det där andra assault rifle, är det M4-1 då? Visst är det? Ja, MV3-M4-1 som jag brukar kalla det. Det ser ut som MV3-M4-1. Där, gå, du vet den där i andra. Ja, han ramlade ner. Eller han skrek. Spring. Hej. Ska du ta av dig mössan? Nej, jag gillar att ha mössan. Där, ingången där. Vart då? Det huset han lutar mot, ser du? Jaha, det då? Det? Ja. Ja, där, den där mörka gången. Ja, där ja. Där, ser du. Åh, ammunition. Plus $3. Ja, $3, okej. Okay. Det var ganska bra. Jag försöker headshots. Jag tar av shotgun. Hur kan han missa? Oh my god. Hur missar den där killen som sköter?